Äntligen! Nu öppnar vi upp Malmö stads digitala lärplattform. Malmö delar. En didaktisk resurs. Öppen för alla lärare och pedagoger. Här hittar man pedagogiskt material i form av arbetsområden och pedagogiska resurser. Med arbetsområdena kommer alltid en pedagogisk planering och är sedan fyllda med mängder av lektioner och olika arbetsmoment. Det finns givetvis även delningsfunktion till Google Classroom. Välkommen in och kika runt!